jobbade jag samtidigt som jag pluggade lite timmar och sådär. Jobbade lite extra. Men sen fick jag heltidsjobb här direkt efter jag tog examen. Så jag började i februari nu i år. Var var du pluggade någonstans? Jag pluggade på Högskolan Dalarna i Falun. Hur kommer det sig att du flyttade tillbaka direkt? Tanken var inte att jag skulle flytta tillbaka så direkt efter jag tog examen. Tanken var kanske att jag skulle jobba någon annanstans och få lite erfarenhet. Få lite annan erfarenhet än Älvdalen. För jag vet ju att Älvdalen kommer alltid stå kvar och Älvdalen kommer alltid vara hem för mig. Men sen så träffade jag sambon och då var det han som drog hem mig lite tidigare än planerat. Har ni tillräckligt med folk? Tillräckligt många socialsekreterare? Nu har vi det. Nu är vi fullbemannat på både barn och unga och på vuxenenheten. Men innan jag började, som när jag jobbade timmar här, då var det lite kärvt med personer. Då hade vi mycket konsulter inne och det var mycket belastning på socialsekreterarna. Men nu är vi fullbemannat. Hur är det att jobba i en liten kommun? Många känner igen varandra. Ja, men absolut. Socialtjänsten överlag, det är ju ett lite speciellt yrke på det sättet. Och det kan ju vara lite så att man träffar på klienter på ICA ofta och så, men jag försöker tänka att jag har ett privat jag och så har jag ett professionellt jag. Så då brukar det gå bra. Ska du bo här hela livet? Ja, nu har jag kommit hem för att stanna. Älvdalen är hem för mig. Det ligger mig varmt om hjärtat. Man känner sig aldrig ensam här. Det är liksom en liten by, man känner folk och man känner sig aldrig ensam. Och sen naturen i Älvdalen. Jag älskar att ha närheten till naturen.